Tjena allihopa igen och välkomna till avsnitt, är det, ja, det är avsnitt 6 i den här Let's Playen. Och om inte jag minns rätt så skulle vi bygga ut mitt hus lite. Så ser det ut hittills, och här är jag. Det var här vi började. Hade byggt upp oss lite. Som vanligt så måste vi upp ut och hugga träd. För att det är trä som behövs. Jag blev lite sugen på att gå och ta. Vi hittade ju lite iron där borta som jag nu blev lite sugen på att ta. Och du, vi har väl lite saplings. Lite såna där björksaplings kan vi sätta ut. Och vi har massor med vanliga saplings som vi tar och placerar så här. Det blir superfint. Lite tråkigt att placera ut, men det är så vi måste göra för att vi ska få något trä att hugga ner. Och de flesta träden som man planterar, de brukar ju bli små träd. Det får räcka för tillfället. Brunull. Här har vi en massa får. Det kan vi ta för att vi kanske till och med vill bygga någonting av ull lite senare. Det kanske skulle vara trevligt. Delfor. Sådär. Det var ingen. Det behöver inte bli natt, va? Eller? Var är solen? Där är solen. Det är full dag ute. Och det känns som att jag bara har byggt och inte gjort något spännande på ett tag, så jag kanske ska hitta på, eller leta efter en gruva. En grotta att utforska och slåss mot lite fiender. Det kan ju vara trevligt ibland också. Nu har vi massor av mull. Nej, bara 16. Det är tillräckligt mycket i alla fall. Efter det här så får det vara nog faktiskt. Sådär. Så här så börjar min lilla lya se ut. Så en massa cleanstone där som jag inte vet varför jag gjorde. Jag tror att det var någonting jag skulle börja göra, men det blev aldrig av. Ja, så här har vi just nu, men vi ska ju bygga upp lite så här sen, men det är inte fullt nödvändigt, så det kan vi faktiskt vänta lite med. Sådär. Tycker om när huset är helt fritt från att sitta ihop med typ lite dirt såhär. Gud, det här var verkligen en fåryta full av får. En fårspaner kanske. Om det nu ändå hade funnits så. Jag har en pumpa kvar. Undrar vad man kan göra med en pumpa. Det måste ju liksom vara två eller fyra, eller ja, det måste vara ett jämnt antal för att det ska se snyggt ut. Här var det väldigt mycket gräs. Och har jag glas? Ja, lite glas. Okej, nu så ska jag göra en pickaxe och gå ner och ta lite iron. Blommor kan vi ta. Lite onödigt, men det är kul med blommor. Ja, vad fint det såg ut när man kom från det här hållet då. Här. Ja, det där var inte så fint, men det kanske kommer bli snyggt. Om vi arbetar lite på det. En liten bro av dirt får vi här. Som inte är så fint. Haha. Nu är jag rolig. Och det här huset, det blev fyrkantigt. Och det här blev lite längre. Ja, men skitsamma. Det är snyggt när det är lite ojämnt så här. Det ska inte vara helt perfekt hela tiden, för då blir det inget roligt. Och vad har vi våran kära hund nu då? Aj. Vi behöver där inne sitta han. Vilka oskyldiga små ögon han hade. Knacka på rutan. Okej.
Vi ska nog byta ut. Den här ska vi ta bort först och främst. Och byta ut lite här. Nu kommer han trilla ner. Ja, just det. Det var ju för att jag skulle göra en liten grotta hade jag tänkt. Men det blev aldrig av. Har vi ingen mer spade? Nej, det har vi inte. Men det spelar ingen roll för det går hyfsat fort med att hugga med min arm. Och jag måste fan ändra skin, det här är ju inte snyggt. Men det känns aldrig som att jag liksom riktigt får tid. Jo, jag har massor med tid, men jag orkar inte liksom. Det känns. Nu ser det bara griefat ut här, men det spelar ingen roll. Kom efter mig. Du ska sätta dig på det golvet. Jag vill inte wasta vanligt wood, så vi gör en sån här liten trevlig grej nu. När vi är två. Så att. Nej, jag hade bara en pinne. Får det räcka med en så länge? Nej, vi ska ha mycket, vi ska ha mycket. Ah. Känns som jag inte riktigt vet vad jag håller på med. Jag tycker man borde kunna göra pickaxes av vanlig sten så här, men det. Nej, det går inte. Så där, då ska vi se var det var någonstans det var vi. Var någonstans vi hade vår lilla påbörjade grotta här som vi. Här var det. Där har vi iron, mer iron, mycket iron, oj. Lyckoträff. Om vi vill hitta en grotta ändå faktiskt. Och jag vet, det är några som säger att de tycker att det är fusk att använda F3. Fast ja, jag vet inte vad jag ska säga om det. Det kanske blir lite tuffare ifall man inte använder F3 i en Let's Play, men jag vill verkligen hitta en grotta nu. Jag vet att det finns en grotta i närheten av mitt hus. Så vi kanske egentligen bara ska. Vad fan är det för ljud? Jaha, ja, skitsamma. Vi kanske bara ska leta lite. Gräva oss ner någonstans, fast vi behöver kol och det kan vi hitta i en grotta. Oh, här kan vi bara gräva oss ner. Ingen spade har vi, men då får det vara så. Och jag vet att nu kommer det bli väldigt mörkt för er som kollar här. Vad fan är det som gör? Någon som håller på. Utanför mitt fönster, ja, skitsamma. Öj, här kan vi se i springorna att det är lite vatten och lite lava och allt möjligt. Har vi inga facklor alls? Ingenting. Var det där gravel? Ännu mer gravel. Nej, vet du, jag kommer faktiskt slå på efter det nu. Där borta är det. Okej. Okay. Och det börjar bli natt också. Ja, vi kan ju höra grottan. Nej, men hoppas inte ni kommer höra det där ljudet nu, för det låter inte coolt. 48, det är hunden. Stiligt. Här nere har vi. Ja, så vi kanske bara ska börja göra en liten. Här någonting. Är det redan en zombie där borta? Solen är fan uppe fortfarande. Jag behöver faktiskt verkligen. Jag behöver kol. Och. Om inte jag minns fel faktiskt. Som vilket tror jag. Jag tror att jag gjorde det, men. Det är möjligt att vi gjorde charcoal. Säg inte att vi var. Jo, precis, det gjorde vi.
Härligt, då kan vi bara göra lite fake facklor. Nej, det är ändå facklor, men det är lite fake tycker jag. Och när vi ändå gör det så kan vi... Sådär. Känna hunden. Bob. Bobby man. Vad fan är det för jävla ljud? Jag vet att ni kommer nog höra det där nu, men jag vet inte fan vad det är för någonting. Skitsamma. Det är en creeper där borta som inte jag vill åt. Men jag har ett svärd. Så vi kan nog leka den. Smashing through. I will crush you. Två gunpowder. Sådär. Jag blir rädd ju. Nej, farligt ju. Zombie. Kanske den. Men jag hade, alltså, förut så var det mycket längre nummer på mobs och allt. Kanske har ändrat det lite. Iron. Och håll käften! Vem fan det är som gör någonting där ute? Fan vill ni? Hoppas det inte låter någonting, men om det gör det så kommer det nog inte hända på nästa avsnitt i alla fall. Okej, det är en zombie som är här. Zombies, de är hyfsat starka, men de är lite... Ganska lätt att döda, tycker jag. Cold. Nu ligger jag illa till. Men ni ser nog ingenting. Där har vi en grotta i alla fall, men jävla trattar, vad vill ni mig? Jävla jobbiga ljud de gör där uppe. Låter för i ben får vi inte kasta bort, eller? Får kasta dirt, det behöver vi inte. Och red wool, så. Ja, precis. Och... Vad fan, nu är jag lite ute på hal is här. Nu har vi en gruva. Ja, vi har den klar och redo. Och jag kan ta lite kol under tiden. Oj, det är mörkt. Vi kan börja smälta lite iron, för vi behöver iron till lite verktyg. Och jag måste ha mycket iron eftersom det kommer gå åt mycket till det jag tänker bygga. Sätter facklan där istället. Så. Till det jag tänker bygga så kommer vi behöva massor med ironblock. Så det kommer jag vara tvungen att skaffa. Nu har vi mycket facklor i alla fall. Och hinner jag gå hit? Jag kan inte se någonting, något farligt. Jag kan sätta upp en fackla. Lite mer kol i taket. Och det här avsnittet börjar strax nå sitt lilla slut, men vi hinner göra lite till. Det händer inte så mycket idag. Utom att jag lyckades hitta en gruva. Men den verkar inte vara så djup. Hoppas den är djup ändå. Alltså jag vill fortsätta mina nästa gång på nästa avsnitt. Jag kommer logga ut här i gruvan. Och vi kan göra lite mer torches. Ja, så kan vi logga ut här. I en säker spot så vi går upp hit. Här, ställer vi oss. Sådär, tack till allihopa som har kollat i alla fall. Och vi ses. Hej då!